Stefan för en stor dansupplevelse såväl tekniskt som konstnärligt fulländad. Jag tror inte ens min fru skulle känna igen henne. Då måste vi vara det här stora hotellet. Örebro. Det här är genialiskt. Det kallas för kartongteknik. Jag är manuell växellåda från Libanon. Jag kommer ha så mycket minnen. Så mycket roliga minnen. Jag kan bli med mig till era. Första tåget går till Västerås 9:35. Rappa på. Ja, lille gulle till Sofie. Vad varmt och gott, va? Men här ska cyklas. Ha det så bra, hörni. Nu ska vi se här. Inte skator, utan skator. Så, jävlar skitigt va? Välkommen hem! Jag försökte göra allt, men tänk dig själv. Två schyssta, snygga brudar. Jag garanterar att du ska göra likadant. Jag skulle aldrig gjort så. Jag tänker på mitt team. Jo, men faktiskt. Jag låter mig inte förledas i synd. Tips Saida. Vi ska ringa Saida. Kom och räck mig då din hand. Ta mig ansvar för mig.
Jävlar, inga nycklar. Jag får ringa Saida om det också. Vad så jävla trött på folk som ljuger. Det har blivit dags för kvällens avslutning. Vad är frågan om? Går du ut live eller? Ja, men vad är frågan om? Okay, hur kom du in? Hur kom du in? Okej, jag måste ha hjälp nu. Här? Åh, fy fan. Fattar ni att det vore en dröm? Tänk om jag åker runt här i min taxibil och så kommer Jalle och Helvi och bara, taxi! Ja, det är den gamla sanningen. Alltså, polisarbete är 98% transpiration och 2% inspiration. Hör, vi har skaffat kalsing där. Man rymmer, puggigung, lång, tung, stång. Inte får man frihet i en liten tangaika killkalsong. Vi är rymmarna på spåret. Jag har min hemliga armé här. Barnen ställer upp här. Så ligger det alltså ett par strumpor som är så sura förmodligen som är spyfärdiga. Åh, oh, fy fan! Oh, det var det värsta. Här i skogarna som sadeln på en häst. Men en barba pappa gubbe i en clownfrisyr. Vi jagar oss nu över äng och myr. Och Lasses händer är störst av alla. Men vi är coola, ja vi är ju kalla. Och Lasses armar är jättelånga. Men mig och Elvy kan han inte fånga. Vi tittar hit, tittar dit, vi ser inte ett skit. Vi tittar upp, tittar ner, var är Lasse Kroner? Lasse går utan hår, han har inte ens spår. Han jagar på sitt eget maner, Lasse Kroner! Ja, nu är vi på hemmaplan, nu trivs vi jättebra. Ja, vi är faktiskt hemma i Dalarna. Och stackars Lasse ligger och letar och står på. Men han borde stannat kvar i hemmets runda bråk. Var det bra för dig med?